Vi har ekipagen ute på slutrundan, mindre än 700 meter till mål, drar rundan där fram i ledningen. Det gör ett OM Gemma. Par längder till sju Villa de Castella, 11 Ente Resa finns där i andra spår ut på långsidan. Ett OM Gemma, par längder till sju Villa de Castella. Ett OM Gemma in i svängen med lucka till sju Villa de Castella, ytterligare några längder ner till duon 4 One is enough, 11 Ente Resa. OM Gemma för Villa de Castella. De är här i utgången av svängen med en klar ledning. Ett OM Gemma som tillsammans med Hans Krebas har mindre än hundringen till mål. Ett OM Gemma. Ja, Krebas blev förvisso av med ledningen med ett OM Gemma, men det spelade ingen roll och det var i princip stora delar av fältet som gjorde bort sig inledningsvis. Luckorna kom och han gick ut och tog över täten i ett tidigt skede. Och nummer ett, OM Gemma, var alldeles för bra för det här loppet, vinner överlägset och gör det på ett mer smakande sätt då. Och lättningen i balansen fungerar alldeles utmärkt. Första segern i karriären för nummer ett, OM Gemma. Resultatlopp 6 i serien till 1 OM Gemma Hans Krebas. 2-7 Vilda de Castella, 3-11 Enteresa, ordningsföljden 1-7 och 11. OM Gemma, tränare och körsvän Hans Krebas, Johannes Denneman Frankrike äger. Johan Olsson Uddevalla har fått upp OM Gemma 4 år efter Improvos Galaxa FH. Preliminär segertid för OM Gemma 17,4. OM Gemma, Hans Krebas, segrar här i lopp 6. Kör! Öppnar snabbt en bit ut i banan, gör sju Vilda de Castella. Den som tar hand om ledningen där som andra, 6 Gep du Colombier. Galopp för 5 Signora Infine. Galopp för 3 Gazelle du Viet, även för 8 Livy Outsider. 7 Vilda de Castella, andra 1 OM Gemma som provar för täten. Vi har nu travat 500, gör det på kilometertiden 16,3. 1 OM Gemma, ny ledare som andra 7 Vilda de Castella. Tredje 4 One is enough. Där som fjärde 2 Life Cycle, femte 11 Ente Resa. Med en bra bit ner till 9 Linda Min, 10 Oopsie Daisy Baby. Strax har ledande 1 OM Gemma travat 1 kilometer, följer som andra gör 7 Villa de Castella. Kilometertiden 16,3. För klassen bra tempo där fram i ledningen, kilometern återstår där ett OM Gemma har ledningen i ryggen, 7 Vilda de Castella.
Fyra One Is Enough följer som tredje. En bit ner till två Life Cycle, 11 Enteresa, stor lucka till 10 Upsy Daisy Baby. Vi har ekipagen ute på slutrundan, mindre än 700 meter till mål, drar rundan där fram i ledningen. Det gör ett OM Gemma. Par längder till 7 Villa de Castella, 11 Enteresa finns där i andra spår ut på långsidan. Ett OM Gemma. Par längder till 7 Villa de Castella. Ett OM Gemma in i svängen med lucka till 7 Villa de Castella. Ytterligare några längder ner till duon 4 One Is Enough, 11 Enteresa. OM Gemma för Villa de Castella. De är här i utgången av svängen med en klar ledning. Ett OM Gemma. Som tillsammans med Hans Krebas har mindre än hundringen till mål, ett OM Gemma.